Edgar Ström, hej! Jo, det var Bur Einar som hade fått sommargäster. Och han är gobben i familjen, så var ju svenskar var de. Och familjen tog ju till vana han varje morgon, så gick han ner till byn, till affären. Och alltid så slänt han över Bur Einars ängar. Och Bur Einar blev ju arg han, för det där hände ju 7-8 gånger om dagen. Så att han en morgon när han där svensken kom stövlande i godan ro och hoppade in på ängen, så ropade Bur Einar: "Hörru du, jag går på ängen, det stör det. Hörru du, jag går precis vad fan jag vill, jag det som det här, jag har papper på det här, alltså, så skit i det du", sa svensken. Jaha, okej, sa Bur Einar då och avvakta då. Sen när han där svensken kom tillbaka med matkassen då, så klev han av förstås, raka spåret upp över staketet och in på ängen. Så gick Bur Einar in i fäxet och hämtade ut tjuren Evald. Och Evald var ju stor han, vet du, och argsint och hade horn, vet du. Och jävlar, vet du, och Evald lägger iväg, vet du, med rysliga fart. Och svensken får ju syn på Evald som skriker: "Och Jesus, vad var det, hjälp", skrek han. "Hjälp, hjälp." "Ja, du kan ju ta och visa han pappret du", så ropar Bur Einar åt svensken, vet du. Och han skenar och slänger sig över staketet. Och det var nog tur det, för en halv sekund senare så brakar Evald in i staketet. Flisorna bara flög, vet du. Svensken tappar kassen, vet du. Det var rysligt kajå där innan det blev ordning. Och efter det så lärde sig svensken att han skulle aldrig mer gå över den ängen. Han gick 3 kilometer runt nästa gång. Så Bur Einar var nog glad. Men där kan man se att man ska inte bara komma och vara karigare fast man är turist, utan man ska också få tjurar. Jo, så ni hörde. Hej.